När du har handlat på nätet kan du själv välja vilket leveransalternativ du vill ha. Hemleverans, leverans till ombud eller till våra fina paketboxar. I våra paketboxar, där kan du hämta dina paket dygnet runt. Om du har valt hemleverans och inte är hemma, inga problem. Vi lämnar paketet utanför din dörr. Läs mer om våra leveransalternativ på postnord.se.